hearties, yo ho. We kidnap and rat. Bring up me hearties, yo ho. I am losing my Tack för att patience. jag master här det bättre gör. Jag har två. Tror jag. Levik och tack för att jag master du. Så man tog att ta obsidian upp. Det som vi där. Snackar att jag master Levik. You want pork chop? Jo. Snackar att jag master. Sida nu. Nej. Tack. Ja, nej, du ska ta. Det gör inte gott. I pick it up. Anna, jag skulle bara repa att jag startar med mest jag mappar kört med av massa armor. Och då är jag löjlig inte råd till en pickaxe. Alltså jag har bara ofta efter, alltså. Ska jag bruka tvär för allt? Till emergency Okej, jag ska ha pilar på diamond pickaxe, iron sword och pumper, så jag är klar. Oj, så där krävjande! Levi är rätt till känner. Okej, jag omgas mig för ratten och skrift. Hey, Kakan! Can only be one thing. La la la, så tog jag hatta. Jag vet inte om vänta vi att jag kan pröva backcash okej. Just in case. Ge mig en tänk. Tack mig det. Tänk, det blev väck. Tack. Jag bara fyra på det där. Jag kan få en ny så för ett atters. Det är bullshit. Ja. Helst att det är obsidian. Guys! Nej. Ja! Hur snackar du då bruk för snack på vad annat lampa? Första? Tack you would just to be safe. Okay. You're the captain. Yep, order. Come on! Vad ska jag... Nu... Jag hänger då. My creeper sense was tingling. Det kan. Början nu skulle välja uppe. Ja, det är nog ställt. Då kommer alla där uppe bra. Present tingling. Ja, det är allvarliga. My tingling was tingling. Jag måste bara hitta ett vänstra. Och så var creeper kommer den av mot mig. Okej, jag kunde inte komma här som ett okej. Och så caught fire den av det var det. Så nice fick jag. Man borde lunch om för. Jag vet obsidian. Yes, jag tror. Woo! Achievement, eh? Borde vi achievement för det här? Ja, achievement, ja. Det var det bästa bara. Okej, det jag ska vara the obsidian holder. Bara att jag vill följa med viktiga. Ja, jag skillet kommer att han för mig allt. Nej. Here Ryan. Hey, Captain. So. Wait. Hey, Dave. Jag har spärr för att falla mig. Vi ska vara spela till Project X. Nej! Hej, to. Så, hej. Hej, nu kommer det. Enderman. Kan Chris från Enderman la kommer att ta obsidian för Joko. Jag kom skoppa någon. Kan man göra? Allt är det. Allt är det. Det är awesome. Kan det är inte skelett att se. Det är inte Enderman. Grön orb. Säg! Alltså, så stor
gröna prickar flickar runt om mig. Ja, börja nu. Jag var gott för dig. Levi. Tur Eisnjön. Att det är Navy! Hey! Listen! Ja, Navi. Ja. Navy. Navy, det är en skål. I don't Navy. Ja. Inte Navy, nej. Ja, det var så äcklande. Jag får åka hjälp ja. Hjälp. Åh. Du får ånga till kväll. Hey! Listen! Kan. Hjälp vi är. Oh my god, du får alltså titta kan jag fan. Diamanter! Yeah, kind of. Seriöst? Nej, jag hade inte diamanter. Jag vet. Att det här är... Ja, jag hade blåst. Det är stadigt för utlopp för vad viktigt. Fan, bra kan du är. Så jag har 2 obsidian träd. Ja, jag ska hoppa på det. Det Ja. är super Maja Det är till super Maja. project. Vi har knappt ja. Every day I'm shuffling. Du började inte viktigt liksom. Yeah. Helvete, ass. Nu har jag bara musiken, ne? Oj. Och ta med mig alla du om ta topic och grått och ta sig showen. Ja. Så vi. Rätt det går. Isn't that what? Or that- det är... Åh, det är det emo. Ja. Monologs. Men jag ska lägga Atlanten lava hill ner och fylla och gräva obsidian väck. Ha? Tyvärr. You bastard. Vad är det? Atlan hämtade obsidian i det. What? Nej tack. Kat. Ja, Esbern, jag kan gå komma och visa där. För gräva nu till Levi. Det looks short. Börjar nu quit efter snitch väck. Nå, sorry. Ah, det var han. Så bara slå mig då igen också. Hur målt för det? Så du ska få Oh, det kan. Ja, för gräva. För gräva dit. För gräva nu. Dit. För gräva nu. Okej, Esbern. Du kan inte. Hur ständer Esbern bara? Det är torsk. Ah! Vet jag stanna lava? Stanna lava! Esbern, you don't wanna do that. But I do. No. Så jag För gräva det. obsidian. I need water. Så yes. Du stävlar oss. Du kände med detta är lava. Jag vill köra arbetslös i det. Det är gärna stanna vatten. Nick? Oh! Jag var alla stått sikta i tror jag. Oh nej! No! Damn you! Hitta. Okej, du kan få vattna där. Ja, ja. Jag hittade det. Kan vara moltknopp för det. Som jag räknar precis det görs alla då by the way. Okej. Jag tycker det. Ja, du aktar dig. Hej! Jag trodde jag ska slå det. Vi tar väl slå det, ja? Ja, jag ska slå det. Vi tar fyrsten. Jag kommer stå. Det är fyrsten. Nej, vi ska spela Project X. Hallå. Hur länge det är 20? Jag vet inte, jag ska pytta. Check äga! Vad tar pågå sån ut?
Pippa det. Det går snäck kvar tid. Jag flyttar nu. Jag vet inte. Jag är 8. Okej, först gång. Let's get it hela det. Job's done! Men... Ha? No! Oh no! Ja, visst de är, okej. Nej, jag får inte gå. No way! No! Jag vet inte vad problemet är. Jag bor ju bara en klass ner för väck. Jag har hackan. Men de läkare då är så. Jag bor ju en golv att jag är för väck. Oh well, hey, här från. Så är en. Yay! No, just follow my lead. Follow the captain, just do it. Oh shit! Nicely done, Simon. Tack Okej. Oh. för ett ladd. Han har tagit i reflexer, jag sa han i shit. Jag var super cool ninja reflexer. Ninja. Super cool där. Ja, Okej. ninja. Okej, här är jag så över. Här är kanske kommer så. Är du fräsa som en ninja? Du kanske hör det, men du måste ha det. Silent but deadly. Silent, but deadly. De är lite du. Jag ska ma replace hackers så att vi tar kvar där. Så. Okej, räknar vi... För... Här är en torch. Au! Shit om jag Esbern. Nej. Det var han. Wow! Wow! Ah, skit. Kom han Ah! Awesome. Oh. What? Oh! Ow! It hurts! What the hell are you doing? Jag vet inte. Ska jag göra det? Jag vet inte, det ser så bara cool ut. Wish more det. Get the hell out of here! Oh. I am getting the hell out of here, alright? Alright! Come on. Hej, alltid från exit ganska. Kanske, ja. Hey. Yeah! Ah! Bärlollet! Jag shot igen! Oh yeah. Samma tuttu. Yeah. I thought that was so badass. Att han var liksom Malmö stråpa där. Oh, yeah. Okay. Where the hell was that dungeon? Och Kushima är sant när för och inte där rätta vägen. Whatever you say. Och det är ju inte rätt. Ja, det var helt inte rätt. Åh, gott Simon. Det luktar av dig och Johan till kypare. Jag var ju släckare värre, det är så. Jaha. Jag är rent bara för att slängt upp ett som jag kan. Hej, nu vet jag vad det är. Yay! Home sweet home! Jag var där, ska över där och vi drar under hjörnan. Yay! Yeah! Problem Tack solved! att det är come on! Idiota! Freedom! Celebrate! Like sniff the part of an innocent freedom. Ah, skoj, titta jag nu. Hej, han Creeper, han är grön. Vilka är Creeper här inne? Åh. Jag gör vi en disconnection från servern, no? Monstern där i skyn där. Hallå, Creeper! Här där jag. Åh, shit! Okej, jag kör vi en disconnected, då ja. Ja, det var som en knapp där. Ninja Captain. Esbern, cheers väl. Cheers väl. Tack! Det var inte det vi är spela på. Nej, jag bryr på. Skalle? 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 Nej. Jag vet inte om du tar... I take it as a challenge. You need this? Hallå? Okej, tid. Eva bridja portalen. If I pitch on, find it over. Tid.
Oh. Oh. Ja, det är så fancy, men okej. Jag kan inte åka fancy power. What? Ho! Ho! Jag hade byggt inte... Oj! Eve och diamant pickaxe. Oh, you bastard! Hicka nu! Damn it! Damn it! Oh, shit. Hejta! Douchebag alltså. Totally bro. Let's say the evil Jack. Så, nu kan jag spela livet vid här som mot. No, Esbern, så vitt. Nå, det bara kom igång. Ja, nu är vi ett bakle på stalen. Jag hade alltid den för som en distraction. Men säg han själv inte när Janne. Do it, yes. Do it, yes. Så. Men denna gång, vi kommer inte färre ut, vi ska spela ut i nätter och lugga för update. Ja, och då kunde vi gått börja med att göra. Nej, till nu. Att det construction av där. Hur ska som en distraction, ser du? Kanske slash värd. Så långt. Det tänkte ju rätt att utla mening till att tours the captain. No! No! Where's going? No! No! Flyga bara väck. And we never saw him again. The captain came off to us next morning. Ja, nu ska vi igång. Vilka är det? We never plan quick and shit. Why does it not work? Why does it not work for me? Okay. Kom och ut i check vad du får klara med kyrkor. Nej. Vet är mexikaner kan du. You're a good guy. Go on, Esbern. Go right. Well, Så rasistiskt. Ha? Det är så ju bara längtan då. Ha? Ja. Ja. Uh-oh. Oh, sis. Work. Make. Second work. Hi, visst du har så pushar nu. Det är bäst jag kan säga. That was spark. Work. Mexican work. Work. Mexican work. Nu kan jag ut i vattnet och säga man. Jag arbetar där. Yeah. Bossman all week long. Bossman says work, Mexican work. Sing your song, earn your pay. Work, Mexican work. Mexican work, Mexican. You cannot be. Nu är det svänken. Lycka äta min matpacka. Om.
sí, señor. Kanske är det starkt nu, men... Ah, come on! Come on, stick me with iPhone, yeah. Yeah. In your style, through your day. Mexican. Mexican, it's your life. What people say in the sun. Tack för att jag skopade med Simon. Nej, det är så. Hoppa med något. Tjungkak. Nej, damn you! Så skulle jag akkurat resta. Okej. Du kan tänka dig, jag förstår. Jag har pickaxe. Så boxa då! Nej, det är nej, det är inte lunch. Eller akkurat lugga lunch. Hur länge är det att jag boxa då? Jag vet inte, googla. Var ska jag åka fångsel? Han har just det att vi är just från Obsidian. Ja, vi ska hotlab farma så next. Åh, det Oh ja. Operation Quillica, min evil plan is ju. Min evil master plan är att höra alla shit väcka högslott nu. An evil bastard. Hur kan det? You mean... Huh? No! Det kan jag inte. Jag vet inte. Why didn't it work? This is supposed to happen. Just the mission alla checkar runt om ska bara väg. Esbern, what you done? I don't know. I did that no thing. No. Ja. Men jag får reda. Yeah. Ja. Hallå. Vi är just galet nu alltså. Är det inte? Ja, jag vet. Vi måste ta en paus. Ja, det är så dåligt. I could quit. Vi kunde inte för vi är utan att åka kraft. Oh shit. Så call it a day man then. Yeah. Okay. Okay. Bye. Mexican. Bye. Bye. Oh, we're not Mexican. Oh.